Och jag har aldrig gjort en smashburgare förut hela mitt liv. På fyllan första gången. Mycket fett också. Och så satt vi och stissade på det och sen så bara, ja, det blev lingon på burgare. Det är bra grejer. För jävlar vad vi har haft att göra i sommar. Fy satan. Hej! Vi är i Visby och vi ska testa Gotland Smash Food Truck. Men vi ska inte bara testa en burgare, utan vi ska få äta hela menyn och få höra Benjamins alla små hemligheter och tankar och historien bakom foodtrucken som är den 4:e bästa i Sverige 2023. Så nu tycker jag vi kör. En burgare i solen brukar ju vara vackert, men det här är ändå... Det fixar vi det är på. ändå bra ljus liksom. Man ser ändå stekytan glänser, osten är fint smält. Vill du börja med att introducera dig själv? Ja, Benjamin Ljungberg, ägare av Gotland Smash Food Truck. Har drivit det här i 1,5 år nu ungefär. Det har gått jättebra, varit väldigt mycket att göra, men otroligt mycket framgång på så kort tid. Och det är väl hårt slit, passion och kärlek till sitt jobb helt enkelt. Så det är jättekul att jag sitter här idag med Celine. Du sitter där med dubbel. Ja. Men det här är ju eran klassiska Gotland signatur. Det är den enda burgaren vi har haft på menyn sen vi drog igång allting i april förra året. Så att, ja, det här är den som är absolut populärast. Jag skulle säga att 60% av hela vår försäljning går till den här burgaren. Och vad är det i den då? Vi har vanlig majonnäs, dillpicklad gurka, bröd, kött, ost, vädergårdsmejeri och sen tunt skivad isad sillek. Yes. Behöver inte vara svårare än så. Nej. Lite frisör, lite väldigt simpla komponenter, men jag tycker det lirar jävligt bra. Ja, men medan det är varmt så... Vi kör det. Skål! Alltså det är så bra kraft. Men du känner det här krispet. Det är så jävla viktigt. Precis, men det är ändå liksom mört och mjukt så att det blir inte heller sekt eller för hårt. Precis. För ni kör ganska tjocka puckar, men det är 160 gram så det är ändå ganska mycket kött i dem. Precis. Det är mycket fetthals. Man vill ha en bra balanserad puck, krisp, saftighet. Men sen ska du också kunna få den här stekytan utan att den blir torr. För många kör ju den här dubbel 90 gram. Och sällan ser du sån här stekyta, eller aldrig. Nej. Ja, och om de har i princip så här bra stekyta så är det ju risk att det blir lite torrt istället. Så här har du ju potential att ha både krispet och möra. Och det här brödet måste jag säga, jag tycker det... Grans bröd är bra, det är jättebra. Men jag tycker att det här har lite mer studs i, så håller ihop burgaren lite bättre faktiskt. Tycker jag. Men jag förstår vad du menar, för det... Exakt, det har lite mer studs i sig. Tillbaka. Men du får gärna berätta om hur det hela började. Varför började du med Gotland Smash? Det var ju då Samuel Stråniger. Han gjorde en burgarjakt. Så han åkte runt till följare i hela Sverige. Och så drog han hem till privatpersoner och kollade liksom, vem gör den bästa hamburgaren. Jag tänkte så här, men fan, kom hem till mig. Jag skrev till honom på DM. Han svarade mig, vilket var sjukt. Kom hem till mig, gjorde en burgare och jag har aldrig gjort en smashburgare förut hela mitt liv. Så jag stod med morsans gamla så här, bakmaskin. KitchenAid på typ 80-talet. Så kunde man så här, koppla på en köttkvarn på den. Så jag köpte en hängmörat kött från en ICA-butik här med sjuk marmorering. De hängmörar själva. Malde ner den, tänkte bara, men det här blir säkert bra liksom. Jag slänger ihop något. Hade någon sån här typ gjutjärnsplatta som jag slängde på grillen. Det var typ 500 grader. Jag körde, fick en grym stekyta och han bara, du det här var så jäkla bra så du borde ställa upp i svenska mästerskapen i hamburgare.
Då har jag en kompis som har varit kock i 7 år, Rasmus Frennesjö. Shoutout till dig. Och vi ställde upp i Hamburg-SM. Och fun fact nu, jag vet inte riktigt hur man vill kanske känns lite, men jag anmälde mig på fyllan första gången till Burger-SM. Och så var vi med då 2021, Magworsta i Gråbo. Ja. Och så kom vi på en 3:e plats. Och jag var 19 år gammal, Rasmus var 23. Ja, så kom vi på en 3:e plats i hela Sverige och tänkte på, what? Shit liksom. Så efterfrågan blev bara större och större efter att liksom få smaka mina burgare. Så jag byggde en foodtruck, gjorde jag. Ja. Och nu är vi här. Som en vanlig 19-åring brukar göra liksom. Gör någonting på fyllan och så blir det hela ens personlighet och karriär. Det är ju mitt liv nu. Vi har ju haft 2 foodtrucks och en restaurang också. Så det har varit 3 enheter. Det har bara sagt pang i bygget. Otroligt kul, men jag vet inte. Drivet finns. Ja. Passionen. Men det är ju roligt när allting bara faller på plats sådär. Ja, men precis. Det är mycket hårt slit, men det är kul. Så länge det är kul och har passionen för det, då det ska kännas i hamburgaren. Det kanske... Ja, det märks att det är mycket kärlek i den här, kan jag säga. Bra. Mycket fett också. Mycket fett också. Men det här är ju kärlek verkligen... och fett. Men det här är ju verkligen min favorittyp av burgare med ost, lök, pickles, majonnäs. Det är ju liksom, gör jag burgare hemma så är det... Ja, men precis. Det är den burgaren när man är sugen liksom. Simplicity is the key. Men ni har 5 burgare på menyn. Så att det kanske är dags att smasha nästa. Så jag tycker vi kör direkt. Snackar vi vidare. Jag tycker vi kör. Vi kör! Jag brukar alltid ta en enkel, för jag tycker det blir allra bäst Rachel, men den här är ju lagom grisig alltså. Ja, den är ju helt minnesfull. Ost och stekyta. Skål! Skål! Vad är det ni äter då? Det här är en sweet and spicy. Det är inlagda jalapenos med rätt bra syra också. Bacon. Vi försöker alltid liksom naila det, att man får det här lite krisp och lite liksom, det ska vara sek liksom. Så sen kör vi då dubbla skivor pepper jackost från Väddö. Det är den här krämiga, underbara grejen ni ser. Och sen en honung och chipotle mayo. Vi brukar ta på lite extra honung för att så den tränger igenom lite bättre. Du känner sötman eller? Ja, men det är ju det. Den balanseras ju med den här lilla extra honungen, så blir den väldigt balanserad. Men man får ju den här lite, det blir lite varmt här. Men det blir inte heller att det tar över för mycket. Utan det är lite styrka, men det är så att man kan äta hela ett naps ändå. Precis. Och där har vi alla jobbat med komponering jättestenhårt. För att vi har ju ganska många olika i företaget, men det är också att man vill ju alltid sträva efter att det ska bli lika kvalitet överallt. Och då är det jätteviktigt med komponeringen. Där så kan sticka ut. Du har hetta, sötma, syra och sälta liksom. Men en pet peeve jag har är ju när man går till en restaurang och sen så efteråt så hör de av sig och säger men jag var inte i köket. Så det är därför du inte fick den bästa början. Se till nästa gång så ser jag till att vara i köket. Men det är inte det som är... Alla dina gäster ska väl få samma upplevelse. Precis. Så det är väldigt viktigt att alla vet exakt hur början ska byggas, hur den ska tillagas och så vidare. Och det är ju oftast det som är det svåraste också. För att säg att det är någon som har startat en hamburgerrestaurang. Då är det oftast den som har passionen för att driva restaurangen. Och det är nästan omöjligt att hitta lika drivna personer runt omkring dig som gör saker exakt lika bra oftast. Jag säger inte att det är så i alla fall, men oftast det som alla strugglar med. Men det är ju det som... Man måste ju hitta andra som har samma passion och samma vision som en själv. Men exakt. Men kan du inte berätta lite om hur du byggde din första truck, hur du började där? Men den första vagnen vi hade, det var faktiskt min förra chef på mitt rörmokeri. Jag jobbade som rörmokare då, när jag kom 3 svenska mästerskapen. Och tipsade han mig om en husvagn, tänkte jag fan. Och den var väldigt billig liksom, den var stor, rymlig. Ja, lågt i tak, men den var i alla fall stor. Så jag köpte den billigt. Och så drog jag och dealade hos en restauranggrossist här med massa begagnade grejer liksom. Byggde den vagnen samtidigt som jag jobbade som rörmokare. Med lite hjälp från lite polare. Jobbade som rörmokare 7-16 varje vardag. Var ute och jobbade kvällar och nätter och helger.
i en lada då, med belysning och lite värme. Jag fick tag i vagnen i januari, som var klart i april förra året. Och så var vi 3 gubbar som körde, bland annat Noel Ekström som står här. Han var med, han har varit med från dag 1. Insläpad. Ja, så stod vi här utanför Coop, men nu står vår nybyggda vagn här som ett senaste tillskottet liksom. Lite finare, lite bättre, allting helt spårlöst nytt. Så det är tack vare den gamla husvagnen då, som vinsten från den som vi gör för att kunna bygga den här. Men det är ju, vi sa ju det innan vi började filma att när man bygger den andra då har man ju lärt sig av sina misstag och man har lärt sig vad man gillar, hur man vill ha saker. Och jag som 19-åring så här, ja men jag slänger ihop en foodtruck liksom. Fan, det här blir nog bra. Men sen såg man ju bristerna direkt. Det var lagerhållning, det var ventilation, man kunde inte riktigt stå upp, det är ganska långa medarbetare. Man fick ont i nacken. Så många förbättringspotential hade den och det har vi infört i den här vagnen. Learning by doing. Exakt. Ska vi köra nästa burgare då? Vi kör nästa, pang på det och berätta. Okej, vad ska jag säga? Black and Red. Ja, det är ju då min och Elias välkomponerade burgare här. Det var så, vi hade en kväll på vårt fina lokala ställe, Bageriet heter det. Och där så, ibland när man blir lite för friska, då får jag hicka. Och så bara, fan lingon, fick vi höra från någon morgon så här, ja men det hjälper ju mot hicka liksom. Ja men vi kör lingon. Så dagen efter skulle vi bara säga, ja, vi ska komponera lite burgare i köket. Nya menyn ska sättas snart, så bara, fan lingon på burgare. Och så satt vi och stissade på det och sen så bara, ja, det blev lingon på burgare. Det är bra grejer. Här har vi då vårt wildcard, lingonburgaren. Skrämmer bort många måste jag säga. Jag har ju sagt den skrämmer ju mig efter våran AI-burgare med lingon som... Och din majonnäsen. Ja, Linus gillade den, men det var Linus och ingen annan. Nej, men det här har vi då en black garlic majonnäs, rostad lök, rårörda lingon, kött, pepperjackost och bröd. Ja, det låter bra faktiskt. Ja. Så black garlicen har den här umami-smaken och liksom en rund rustik smak. Men lingonen tycker jag kommer att skära av ganska fint faktiskt. Ja, men vi fick ju historien om att men precis. Den tydligen skulle hjälpa till mot hicka och sen blev det en burgare av det. Så att, vi får väl se här. En hickburgare, vi får se. Skål på det. det. Skål. Man tänker nästan lite på mormors köttbullar. Den påminner om köttbullar faktiskt. Black garlic majonnäsen blir lite brunsåsaktig. Alltså just den här umami, sältan och det. Och lingonen sötman. Det är kalvfond typ. Exakt, så det är mormors köttbullar i ett burgarformat som faktiskt funkar. Men visst, det rirar ändå bra. Så du har den här lilla syran från lingonen som ändå liksom kommer och tar av det här feta liksom tycker jag. Ja, så den rostade löken ger ju krispet som man inte, eftersom att man inte har bacon, man har inte pickles och det där. Så kommer ju den och liksom räddar upp det och ger lite löksmak också som ändå lirar med allt. Jag skulle vilja ha lite mer syra i lingonen dock. Det var lite för mycket socker i den här batchen vi gjorde. Men ni gör egna rårörda då helt enkelt? Ja, för fan. Allt eget. Köttet är 100% gotländskt. Den köttblandning vi har innehåller 35% fett. Och det är en ganska speciell blandning av detaljer. Så slakteriet här på Gotland, det är Sveriges 3:e största slakteri. Protos kallas det för. Så vi har köpt upp allt kött som de kan leverera till oss. Vilket är 375 kilo i veckan.
de kan inte få fram mer kött av den köttblandningen till oss. Så vi köper rubbet och det är väl bra. Då kan ju inga andra komma och konkurrera med oss liksom, med den köttblandningen. Jag antar ju att eran blandning är ett hemliga recept som... Ja, men köttet är ju alltid A och O i en burgare. Det är köttet, brödet och osten liksom. Ja, men det är ju det som är den hemliga... Ta den där. Den här ser jävligt bra ut. Krispet. Ja, men man känner ju att det är fet färs och det är det som många avskräcks från. På en mataffär kan man ju oftast liksom köpa 12%igt. Exakt, varsågod. Och det blir ju inte lika bra burgare, i alla fall inte om man vill ha krispet. Alltså, det är mormors köttbullar. Nej, precis. Alltså 12% i färs. Det är synd, för det är jättemånga som har frågat oss om vi vill börja sälja våra liksom, färdiga puckar. Och jag tror att det hade gått bra också, för att det finns ingen bra färdig hamburgerfärs. Nej. Tag på det. Jag tror det finns typ så här Scania börjat med såna här rulle, typ hamburgerfärs. Exakt. Men det är ändå, det är liksom fin mat, vakuumförpackat. Lite för lite fett. Ja, lite för lite fett. De var väl upp där i 30% för att få den här riktiga jävla majordeffekten. Så ja, kanske vinnande nya affärsidéer. Sälja lite hamburgerpuckar. Men är det 2 burgare vi har kvar nu? Eller 2 burgare kvar. Då har vi jalapeno lime smash och truffle and onion kvar. Ja, men du väljer vilken vi kör härnäst då? Vi kör jalapeno lime smash. Stay tuned. Det viktigaste är att ha tålamod när man väntar på flippad burgare. Pucken är ganska tjock. Vi har högt tempo på stekbordet. Mycket fett. Det är nästan på att våga låta den ligga kvar och steka. Du kommer bli belönad med en grym stekyta. Stekytan och så ser du liksom den smälta osten. Men jag blir så ledsen när folk är burgare och osten inte är smält. Ja, det är faktiskt väldigt viktigt. Få den här krämigheten. Exakt. Nu får du gärna berätta vilken burgare vi har. Ja, vi har jalapeno lime smash här. En burgare där vi har fått in syran i dressingen. Så vi kör en jalapeno lime majonnäs. Rätt mycket lime i majonnäsen för att fräscha upp det hela. Sen är det bara isad silverlök, rostad lök, köttbrödost. Återigen vanlig cheddar från Vädergårdsberg. Så inga konstigheter. Ska vi köra? Skål! Skål! Hur känner du limen från dressingen? Exakt, det blir ganska naturlig limesmak utan att det liksom tar över för mycket. För det är ju en risk om man kör i mycket lime liksom. Men hade du haft alltså, typ såhär limesaft brystad på burgaren, då hade du inte lirat. Nej. Eller typ såhär limeklyftor. Men den är ganska coolt att få in lime i en hamburgare. Och den är ju, man känner ju så här lite jalapeno, men den är inte lika stark som den förra spicy. Precis, den är lite mer avdragen. Men grejen är att vi har den här som dipp också. Och den här hettan försvinner ju lite grann i början med en massa kött, bröd och ost liksom. Så som dipp är en grym också, vi har ju den faktiskt här också. Och här ser jag liksom pepparlagret som man kan se där. Det är bara mörkt, men det är mycket peppar ni kör alltså. Vi kör mycket peppar. Och det bryter igenom... Det steks ju in så fint i köttet när man har mycket fett. Det är ju det. Ja, men så att det inte blir, för peppar har ju en risk att bli bränt om det steks för hårt. Men med fettet från köttet så... Det är typ som friterad peppar, om det make sense. Gött är det. Gött är det. Men jag tänkte, vill du berätta lite om era kommande planer och framtiden kanske? Ja, alltså drömmen är ju alltid att ha en restaurang. Faktiskt. Det är målet, att liksom ha en restaurang där man preppar bara kött till vagnarna, distribuerar vidare ut till vagnarna. Ha ett ställe liksom där man kan köra lite senare. Ha en bar kanske. Utveckla konceptet ytterligare, ta in lite sides på menyn. Det är väldigt begränsat när man har ett kök på hjul liksom. Att köra en massa dirty fries och grejer. Vi gjorde ju det i början och det var mycket att göra kan jag säga. Fick in 10 dirty fries så hade du liksom 50 pers i kö. Så där har man mycket mer möjlighet att få in mycket mer, alltså ett mycket större kök. Liksom. Så det är väl målet, att starta en restaurang och ha kanske 2-3 vagnar. Men då är det ju
problem med personal som ska fixas. Ja, Att få in rätt och bra folk. för Gotland som är lite säsongsbetonat så ska man ju också anpassa sig lite efter det. Lite! Så det är ju verkligen, alla krögare här lever på sommarhalvåret. Det är bara så det är. Men då, jag antar ändå att ni skulle vilja ha någonting som är permanent liksom Ja. för de gotlänningar som faktiskt är kvar här. Precis. Och det hade varit jättegrymt att kunna skapa någonting permanent runt hela året som drar folk hela året. Att man liksom lyckas etablera sig så pass bra att du kan få folk att dra. Ja men det är ju det, vi försöker ju få folk att åka till Gotland och äta den här burgaren liksom. Det är ju därför vi gör listan, för att visa att det finns burgare runt om i hela Sverige. Det har ni lyckats med, för jävlar vad vi har haft att göra i sommar. Fy satan. Det har varit helt underbart och jag tackar så jättemycket, men jädrar vad vi har fått Vad jobba. skönt att den här videon ändå kommer ut i slutet av sommarsäsongen så att ni kanske får vila lite. Precis. Kommer vinter istället. Ja. Ja, nej. Jag har ändå fått höra att julmarknaden här är ganska mysig. Så Ja, att, den är grym faktiskt. Den tips. är grym. Ja. Det händer bara i visen, vad jag säger. Ja, där dog den moppen. Men nu har vi faktiskt bara en hamburgare kvar. Och det är vår tryffelburgare. Och tryffel är ju en sån här grej som antingen älskar man den eller så älskar man det inte. Men jag tycker vi har lyckats bryta av den väldigt fint med syran där. Ja, men det är det. Jag har ju en del åsikter om tryffelburgare. Men är den bra gjord så slinker den ju lätt ner. Så att jag är sugen på att testa er nu. Ja, balanserad ska det vara och så skön liten syra där som ligger och gror. Ja. Men du får gå och smasha så Ja. äter jag vidare. Gör så. Du blev mätt så du lejade ut sista Leja ut burgaren Jag här. får Noel får hoppa in här. Jag får ta han. Ja men nu har vi tryffelburgaren framför oss. Den ser väldigt god ut måste jag Ja. säga. Ja, Men det luktar ju tryffel. Men det är väl väddeosten luktar ju tryffel. Ja. Så att, Precis, det är ju 4 tryffel cheddar och så är det tryffelmajo på den. Ja. Karamelliserad lök, parmesanchips för textur. Så lite sötma och syra i den här från den picklade silverlöken. nice. Så det här har vi alla element till hamburgare. Ja. Ska vi skåla också eller? Ja men vi skålar. Det är lika bra. Det gäller ju att gilla tryffel, men det gäller ju alltid när man äter en tryffelburgare. Men jag gillar att det är både karamelliserad lök och picklad silverlök där, eller hur? Precis. Det gör ju liksom att det blir, man får syran, man får lite av den där stekta löken som passar väldigt bra med tryffel. Så att jag tycker att det var imponerande. Ja. Det heter truffle and onion. Så att, det är Den tryffel och lök. lever upp till det namnet. Ja, vad bra. Alltså jag skojar nog att som har käkat över 500 tryffelburgare. Bara här. Vad fan skulle jag annars käka burgare? Nej. Får du äta burgare någon annanstans? Nej, han vill nog inte göra det. Nej, jag vill inte det. Alltså jag vill alltid skulle testa nytt. Men oftast inte. Men jag gillar det här parmesanchipset också. Det gav lite textur. Gillar du Men- tryffel? Alltså, det är ju det. Jag tycker ju tryffel är gott. Men jag tycker att fake-tryffel speciellt har ju en tendens att gå över. Alltså just när det är tryffelolja. Ja, precis. Jag förstår vad du menar. Så här tryffelextrakt. Ja, exakt. Så det är det. Och jag har ätit väldigt många tryffelburgare där det bara liksom... Smetar Ja. ihop sig. Så att jag har ju blivit lite ärrad av det. Men en riktigt bra tryffelburgare slinker ner. Den här är ju som sagt, den är välbalanserad. Så att den här... Man måste gilla tryffel, men den slinker ner i sådana fall. För den är... Nice. Kul att höra. Vad glad jag blir. Den har vi jobbat hårt med. Ja, men det är oftast den jag tycker är svårast att balansera. Visst är det Just så? för att Ja. man ska hitta någonting som passar till tryffeln. Precis, för den här är ju liksom, den här burgaren är ju för dem som verkligen det är ju alla truffle lovers och sådana finns ju överallt. Ja. De beställer en tryffelburgare med tryffeldipp och som vill de ha liksom extra tryffelmajo på burgaren och pommes. Liksom. Det är väl den mest efterfrågade burgaren för många restauranger som inte har en tryffelburgare är ju just tryffelburgaren. Ja, precis. För som du säger, man har sina stammisar som alltid tar tryffelburgaren. Ja, men exakt, ja men det har vi verkligen. Vissa de käkar inget annat än tryffelburgare. Men är det någonting ni vill tillägga till videon? Är det någonting ni vill lyfta som du tycker att ni inte har fått prata om?
Nej, men det är väl bara otroligt kul att ni kom hit, verkligen. Ja. Sitta i regnet med oss. Ja. Fast det är... Ja, precis. Men Gotland är mysigt, regn, kanske inte februari-slasket, men på sommaren är regnet ändå mysigt. I alla fall för oss som är här på semester. Ja, Man har inte så precis. många måsten. Semesterregnet. Man kommer hit, man äter 5 burgare, lite pommes. Livet leker. Ja, det kan inte bli mycket bättre. Nej. Nej, men det är väl bara att avsluta där då. Tack så jättemycket för att ni kom och vi finns som sagt här utanför Stora Coop Visby. 11 till 19. Ja, Gutekällaren också. 18 till 22. Här kommer vi stå hela året runt. Vi har haft 3 nätter, men nu när folk kommer kunna börja gå in på skolan igen så kör vi en vagn. Så det är den här nya mega bästa vagnen. Men det lättaste sättet är väl att kolla på er Instagram för att få uppdateringar. Instagram, och sånt. precis. Instagram uppdaterar vi alltid. Så att, ja. Ja, det är det. Ja, men jättetack för att vi fick komma hit och äta oss proppmätta. Ja, jag fattar om ni är Det mätta blir nu. Jag lämnade lätt middag över här ikväll. till Noah där. Så. Jag fick käka upp sikten. Men tack så jättemycket. käka lunch, Tack för att ni har tittat på den här videon. Subscriba, likea, det måste ni göra. Och den här lilla ringklockan också, den är jätteviktig faktiskt. Exakt, jag har hört lyssna det. nu. Så ses vi i nästa video. Tjena, tjena! Hejdå.